hälften av alla arbetslösa är födda utanför Europa, visar en färsk GT Expressen-granskning. Och vad tycker vår regering om det här? Är de förfärade? Vill de göra någonting åt den arbetslöshet som drabbar människor i utsatta områden? Nej. Om du frågar arbetsmarknadsminister Eva Nordmarks presssekreterare Max Nej, så är det rasistisk SD-propaganda. Socialdemokraterna slutar aldrig förvåna. Eva Nordmarks presssekreterare tycker alltså att Expressen flörtar med SD för att de gör en granskning om invandrares situation på arbetsmarknaden och för att granskningen visar att de har misslyckats rejält med sin politik. Granskningen visar att hälften av de 190 000 människor som är arbetslösa i Sverige är födda utanför Europa. Det här kostar svenska staten hela 30 miljarder kronor per år. Så, vad mer är det för fakta som Socialdemokraterna menar är rasistiskt SD-propaganda? Jo, det handlar om följande. Granskningen visar att 48% av människor från Syrien är arbetslösa, men även 45% av alla från Eritrea och nära 40% av alla från Somalia. Och responsen från vår regering är att kalla det rasism att prata om detta. Men jag undrar, vad hjälper det att avfärda den här faktan som rasism? Hjälper det de hundratusentals arbetslösa invandrare att få jobb? Nej, inte alls. Utan problemen blir bara sämre när vi inte kan prata om dem. Det enda det gör är att ge möjligheten för Socialdemokraterna att tysta ner debatten och skylla sina misslyckanden på rasism. Istället för att ta in fakta och jobba på lösningar som förbättrar situationen för människor i utsatta områden så stoppar regeringen huvudet i sanden. Regeringen, ta ansvar någon gång och lös de problem som finns.